ska vi sminka mamma. Det ska ni. Och vad är det vi ska gå på imorgon, lördag? Gala! Iconfestgala! Ja, vi ska gå på Iconfestgala. Tack vare er som tittar och röstat på oss. Vi är bland de fem som har fått mest röster i kategorin Årets familj och kategorin Årets YouTube. För filmstjärn och leende. Vi är jättetacksamma. Det är ju eran förtjänst. Ja. Yeah. Vad säger vi då? Tack! Så vi hade tack! Vi hade tänkt göra en video som flera har önskat. Och det är att Alma och Harry ska sminka mig. Så då tänkte vi att ni kan göra ordning mig för fest. Rumpa! Harry. Jag gör med. För Axel är på jobbet och kusin är i skolan. Nu kör vi, eller hur? Rumpa! Här har jag lagt i ordning det smink som jag vanligtvis brukar använda. Ja. Och lite hårgrejer. Och här har vi ställt upp våran andra kamera för att filma själva, vad ska man säga, makeovern som barnen ska göra på mig. Ska vi köra då? Ja! Kom då Harry! Jag är redo att bli fixad. Tycker ni att det ska bli kul att gå på gala? Ja. Vill du hjälpa till, Harry? Ja. Raz Nice frågar, vad gör Alma och Harry när de inte har något att göra? Kan du ha öppet öga? Inte göra någonting. Jag skulle gå ut och cykla, för det är min favoritgrej. Och jag skulle gå... Ska jag säga vad jag tycker att ni brukar göra när ni inte har något att göra? Mm. Antingen så leker ni med något i ert rum, eller så tittar ni på någonting. För ni gillar att titta. Ja, på Netflix mycket. Mycket. Det gör vi alltid. Mycket. Du får smörja ut det. Får jag smörja? Det här är alltså ett glitter löpglans. Åh, det luktar jättegott. Gör det? Mm, det gör det. Oh. Oj, det smakar ju gott. Nej, det smakar ingenting. Dior kiss. Det betyder Dior kyss. Dior kiss. Dior kiss. Börjar jag bli klar eller? Då har det blivit dags för hår. Och jag har en till fråga. Linnea Lundgren har skrivit, när började Anna och håret prata och gå? Anna och håret? Ja, men det är en typisk sån här, när telefonen har rättat fel. Jag förstår att hon menar, när började Alma och Harry prata och gå? Alma började gå när hon var 1 år och 1 vecka. Och Harry, du började gå jättetidigt. Du gick vid 9-10 månader. 9-10 månader? Ja, vid 1 vecka gick jag. Nej, vid 1 år och 1 vecka. Vid 1 vecka ligger man bara, kan inte göra någonting. Och ni började prata båda vid 1 och 1/2. Och sen så vid 2 så förstod man vad ni sa. Lukas Eriksson undrar, läser ni alla kommentarer? Ja. Ja, det gör vi faktiskt. Och vi svarar på så många vi hinner. Ja. Åh, oh, wow. Är jag klar? Ja.
Ska jag visa mig? Nu kan du blunda med ena ögat. Så du ser hur det ser ut. Nej, ena. Oj. Jag vet. Vänta, jag får ta den här kameran tror jag. Ja, det här var en spännande sminkning må jag säga. I dubbla kameror. Den här står på ett gäng böcker. Ni som är uppmärksamma kanske tänker, skulle inte de sälja den där kameran? Men vi håller faktiskt på att sälja en äldre modell av den kameran. Av den här kameran. Den är toppen. Ska vi testa finkläder? Ja! Du har redan börjat med det. Harry har en kostym. Och Alma, jag har ju faktiskt varit och köpt en klänning till dig. Ja. Som du inte har sett. Nej. Ska jag gå och hämta den? Jag vill blunda och sen så är det... Okej. Hej kameran. Jag heter Alma och jag gillar dig kameran. Och jag gillar att titta dig. Hej då. Nu måste jag se min klänning snart. För snart kommer ni får titta på. Nu kan du öppna. Det är en paljettklänning. Och vad händer om man vänder? Den går att dra på. Vill du prova den? Ja. Okej. Alma får ta på sig sin paljettklänning och Harry får ta på sig kostymen. Mamma då! Oh, wow. Åh, oh, snyggt. Åh, oh, med kavajen. Blir ni jätteledsna om jag tvättar bort det här sminket? Nej. Jo. Blir du det? Åh nej. För jag skulle också vilja prova mina finkläder. Jag har liksom inte riktigt bestämt mig. Jag tänkte att ni ska få välja. Men jag har mycket smink som sitter på konstiga ställen känner jag. Du ska... Jag är till och med kladdig på hakan. Du ska inte... Du ska duscha av dig. Ska jag duscha av mig? Okej, jag går och duschar och sen ska ni och ni få hjälpa mig att välja kläder till galan. Ja. Vad sägs om det? Ja. Nej, skjut mig inte. Det har gått en tid, jag har kommit hem, vi har ätit middag, barnen har gjort sig i ordning. Och nu ska vi få se Johannas kläder. Wow! Vi skulle välja kläder. Ni ska få välja kläder. Det här är alternativ 1. Det är en klänning. Jag vet inte, det börjar bli mörkt nu. Men... Man får nästan ställa sig i köket. Är det bättre ljus? Mycket bättre ljus. Jag är inte fixad för övrigt med hår och allting. Och jag tog ju bort det fina sminket som Alma och Harry gjort. Men det här är alltså en klänning. Vad tycker ni? Att det är... Jag tycker att den är fin. Tycker du att den är fin? Jag tycker sådär. Sådär. Okej, vill ni se det andra alternativet? Ja. Jag tycker den. Tycker du? Det är ju samma tyg som klänningen fast det här är byxa och en topp som är så här öppen. Jag tycker också den. Tycker du? Vad tycker du Harry? Ingenting. Har du tröttnat på det här med kläder och gala och allting nu? Jag förstår väl det. Ni där hemma får bestämma vad jag ska ha på mig. Alternativ 1, klänning. Alternativ 2, byxdress. Alma tyckte... Byxdress. Vad tyckte du? Ingenting. Jag tyckte. Nej. Vad tycker du Axel? 2. Nummer 2. Då får vi se vad ni tycker. Vi lägger upp den här videon lördag morgon. Vi går på Icon Fest Awards lördag kväll. Jag kommer att göra som ni vill. Ja. Men jag kommer inte få med ert smink. Okej.
det var allt från oss idag. Nästa video kommer vara en vlogg ifrån galan. Ja. Men den kommer först nästa vecka. Ja. Så att, håll koll på Instagrammet om ni vill veta hur det har gått för oss. Mm. För där uppdaterar vi ju mer än vad vi gör på kanalen. Ja! Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp. Eller ner. Glöm inte att jag är bäst. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!